Det bästa är ju att vara med kompisar och på tävlingar och bara spela. Jag vet inte. Nej, men... ja, med nerverna. Både innan, även fast det kan vara rätt jobbigt, så jag älskar så här, pressen och ja, allt sånt. Och att man inte vet hur det ska gå liksom. Träffa alla kompisar är kul, och att man kan spela många matcher och vinna. Och man lär sig mycket av att tävla. Det är väl nerverna och adrenalinet skulle jag säga att det. Det är, på banan så adrenalinet är ju, det är högt när man spelar. Det är inte, även om man typ skadar sig så känner man sig inte, känner man ju knappt det, för att man spelar och har så högt adrenalin. Men det, så det är väl det. Det är kul att träffa nya liksom, människor och nya kompisar, och sen är det alltid kul att spela och vinna såklart. Bästa med att tävla, det är ju såklart att vinna. Vinna? Ja, det är att vinna. Att vinna såklart. Det är... Nej, jag ska vinna. Det är det. Ja, man får ju, alltså så här, man möter många nya spelare, får nya erfarenheter och träffa nya kompisar liksom. Kul att se hur träningen ger resultat och träffa kompisar och umgås. Jag skulle säga att åka med kompisar och vara tillsammans med dem och ja, spela. Det är väl såklart att vinna. Nej, men jag älskar verkligen att tävla. Alltså adrenalinet man har när man står på banan. Liksom jag är verkligen en tävlingsmänniska. Så att, ja, skulle säga liksom jämna matcher och när man vinner dem.